Jag ska bestämma integralen för den här. Jag tar och hittar primitiv funktion först. x upphöjt till 3, det måste vara x upphöjt till 4 genom 4. För när jag deriverar den här så får jag ju x upphöjt till 3. Sen plus x upphöjt till 2 genom 2. Så då har jag min primitiva funktion och så ska jag ta den från 0 till 1. Sätter in en etta så får jag 1 upphöjt till 4 genom 4 Plus 1 upphöjt till 2 genom 2. Sen ska jag sätta in en nolla. Så blir det minus och parentes. Och då blir det 0 upphöjt till 4 genom 4. Det här blir ju 0. Så här kan vi skriva då 0 genom 4 plus. Och det blir likadant sen då. 0 genom 2. Sådär. Lika med. 1 lika med. upphöjt till 4. Det är 1. Så det blir en fjärdedel. Plus en halv minus det här som en noll. Så då gör jag om alltihop till fjärdedelar. Så har jag en fjärdedel adderat med två fjärdedelar. Två fjärdedelar det är ju samma som en halv. Ett plus två då har jag tre stycken fjärdedelar i svar.